Idag är det 100 dagar kvar till EU-valet. Ett val minst lika viktigt som riksdagsvalet. För i EU beslutas om många saker som påverkar dig i din vardag. Och det enda sättet för dig att påverka de besluten är genom de parlamentariker som du väljer att representera dig. Mina viktigaste frågor är de digitala frågorna. Din möjlighet till demokratiskt deltagande och yttrandefrihet på nätet. Företagande och innovation i den digitala sfären. Och personlig integritet och säkerhet. Vill du veta mer om vad jag och Piratpartiet vill? Gå in på piratpartiet.se och läs mer.